Spelkväll ikväll, tjejer. Och vad ska ni ha på bordet då? Ja, vi har bestämt vad vi ska spela för spel till att börja med. Klädpoker? Nej. Monopol då? Ja, vi kan ju prova med det. Vad äter vi till det då? Vi går och tittar. Ja. Det här är havssalt. Mm, de är lite mer neutrala. Ska vi ta något med någon kul smak också? Ostbågar. Det kan vi ha också, lite starka. Är det de du tänker på? Ja, de här är jättegoda. Det här är gott. Ska vi ta dem? Ja, det tycker jag. Det. Nötmix med kanderade nötter. Ja, okej, det låter gott. Vad bra, vi kommer överens. Ja, än så länge i alla fall. Ja. Den som vinner får den här jätteflaska. Hoppas det är jag. Och under spelets gång. Ja, men du får ni. Ja. Såna här är inte så dumma heller. Det är faktiskt väldigt gott. Ska vi dela på dem? Okej, ta två. Ja. Cornichons, ja där är det. Vi tar dem. Och vi ska inte ha något sånt här. Kebab för från. Nu tycker jag vi... Det är starkt. Ska vi vara klara så då? Vi har ju både ostbågar och chips. Vi tänkte att det ska vara lite neutralt och lite spicy för olika smaker. Vi har goda cornichons, ölkorv, lite olika sorters nötter. Det viktigaste kommer här. Har du sett? Den som vinner spelet. Den får vi hurra för med en flaska. Vi kanske ska skaka som de som vinner mycket. Det kan vi göra. Ja, kanon ju. Det är bra. Det blir en härlig kväll. Då går vi och spelar då.